efter ett tag. Det låter som att han har missuppfattat det med kommer i strumplästen. Eller så försöker han något annat. Jag gör ett masturberingsskämt. Jag tror det. Ja, det var en bra början till min stream då. Varken Befantium eller... Det är så varje stream ska börja. Allt är bra. Hallå? Brandon har ju tydligen sagt upp sig. Så om någon vill hoppa in finns det ju ett land där. Okay. Jag tänkte precis fråga, finns det något ledigt land? För det var jag som spelade Novgorod för att jag hoppade av förra veckan. Men... Ja, branden börjar. Det är ju ledigt. Det är någon som spelar Spanien med Portugal. Ja. Nej, Portugal är väl... Spanien har väl varit lite skiftande. Spanien senaste. Har vi inte haft någon fast spelare på någonsin. Så du får nog gärna ta över om de känner för att vara permanent. Och det faktiskt komma tillbaka. Skiftande mellan båda de två. Så. Nej, vi har haft minst eller fyra olika spelare på Spanien. Jo, men Portugal också har olika. Ja, jo. Men när han har varit här varenda gång... Men jag tror han har kastat in efter en timme. Han har väl haft någon som ersatt han någon gång på att jobba, inte han som... Precis. Ungern spelen. Han var väl på gång in. Det är inga problem. Okej, okay, ja, jag tänkte din polare som spelade Byzantium senast. Jag tror Byzantium är ledigt i framtiden. Om man vill ta det. Var inte det Litauens polare? Jo, så kanske det var. Jag vet inte. Jo, det var... Han pratade genom Litauen, tror jag han sa. Ja. Ja. Jag håller på att ladda sig här. Eller... Varför är mamelukernas landsnamn så jävla konstigt? Det är frågan. Det är alltid. Det är Afrika. Kolla Marokkos namn. Varför ligger det där nere? Det är ju helt klart de viktiga delarna av Marokko. Det vet alla. Det går att lösa. Man får ta över hela Afrika. Ja, så kan vi ju göra. Kolla, judarna håller på att närma sig guldgruvorna i Afrika. Vilka judarna? Semien. Semien. Det är det rosa landet i Sydafrika, om man säger. Deras huvudstad. Nej, Semien, deras de huvudstad i Sydafrika. Semien. Fan, när de flyttar dit. De har alltså byggt kolonier koloni. Och sen... Och sen det är fantastiskt. Provinsen. Nu jobbar de sig upp där som att tappa guldgruvor. Jag håller på att investera igen. Alltså, det är mycket sämre än vanligt, Stefan. Varför? Han har ju knappt vad jag säger. Nej, det är inte bra. Så jag säger ändå ingenting viktigt. Majskorv, var det du som spelade pommern förut, eller? Ja, det var det. Då gör det inte så mycket att Brandenburg tog över dina provinser. Han spelar som Danmark först. Ja, okej. Ita val, ska du ta Maldiverna? Åh, oh, majskorv. Vi är kompisar, eller hur? Vem är det som pratar? Sverige. Jo. Majskorv, det gick med Sverige för närvarande. Nej, jag vet inte. Vart tjejsan? Han sa ju att han skulle komma. Nej, men nu är klockan 5 över så vi kör utan honom. Funkar mycket bättre nu. Ja, lite mycket bättre. Utmärkt, utmärkt. Det blir för högt det här. Alla spelar i HR förutom kejsaren. Nej, men han skrev ju när han skulle komma. Ja, precis. Han kom väl. Jag kan se att jag har på Steam. Det är väl det är väl någonting som sitter i vägen för lite... Han är away på Steam. Dålig planering. Goling apan, så är det mitt medlande. Jag skickar dig Mumble. Mr. Death, hur mycket development har du?
typ kolla det. Du på country. Du, han har 11 mindre än dig. Mm. Kolla jag själv det, måste jag för det. Du börjar bli inlåst nu från alla. Ja, jag har Gajarat att ta hand om. Ja. Just det, jag får ju fortfarande hela Bengal som är ganska rika. Stefan, har du hört någonting om halvbakad Manchu? Nej, ingenting. Jag trodde han skulle komma in och försöka stampa sönder Ming. Nej, är han borta? Försvinner dina planer nu? Nej, jag faktiskt snälla, sluta byt land. Sorry. Men ja, vi får väl bestämma hur personer vi ska vara om vi ska köra nu. Alltså, alltså Manchu var ju inte, var väl inte här förra gången heller. Men jo, för att det var halv ungefär. Ja, ah, okej. Okay. Jag undrar hur mycket man kan börja gnaga på honom. Utan att alltså, det blir dålig stämning. Vad har... Inte mycket. Lugn nu. Vad har hänt med Castile och Portugal? Är de två helt nya spelare? Jajamän. Gött, kul. Som vanligt. Det var någon som sa att det var att Castile var ledigt, men om det, det inte är det så... Det är de, tror jag. Jag bara undrade. Vi har inte haft någon fast spelare på dem, så... Nej, båda är också allierade med mig, så det är jättekul när jag behöver förklara vad som händer med den jävla golfen. Men det är du som leder din lilla park där ute i väst. Det är så lätt att se vad som händer, du håller på att få stryk av alla. Ja, jag vet, för jag har ingen som hjälper mig, för de är AI hela jävla tiden. Jag skulle rekommendera att anställa pirater. Jag skulle rekommendera att lämna Afrika i fred nästa gång. Jag kommer. Och snor all deras trade och sen vinner det lugnt. Flotta har jag. Men okay. Jag kan fortfarande slåss för det. Ja, det verkar som att Österrike inte kommer. I alla fall inte till den här hosten. Men han får väl hoppa in till rehosten då. Ja, han kommer väl om en timme eller? Halv nio eller vad vi kan köra. Så, fan, se vad som händer. Ja, det är väl en timme efter första hosten kör vi så. Det är intressant. Är det han som leder det kriget mot... Det är det faktiskt, det är det. Det ser inte ut, ja. Men Burgundi, eller säga, Brandenburg är också ny spelare så att... Det kan ju bli lite nytt folk. Det är väl bara Morgrom som är kvar då. Ja, Ekes och... Eller de är inte med i det kriget nu. Men jag bara tänkte att det är krångligt med AI och så... hur man gör med pistols och sånt. Ja, ska vi krångla kalas eller? Jag har en person som är på väg in. Okay. Vem? I'm alive, hurray! Hurray! Han dog förra gamet. Frankrike, Ottomans och press ready, så vi kan vara redo. Och Portugal. Vi får igång där innan halv åtta. Vart ser han är på väg in? Han är inte i Mumble. Ja, han skrev till mig på Steam. Okej. Om vi har en rehost om en timme så skulle... Vad sa du? Jag tänkte jag kunde spela Österrike. Ja, det är sant. Det skulle vara bra om Österrike kunde få en vikarie i alla fall. Annars kommer det bli helt kaos. Ja, precis. Det går ändå. Jag har som tur ställt in VM:en på att titta på några dumheter, så förhoppningsvis hittar inte AIN på allt mycket dumheter. Alltså, mitt första krig mot Tuareg var ju Provence AI. Och ledde kriget. De var ju faktiskt väldigt hårda, alltså till fördel. Ja, alltså det var ju nackdel. Jag var ju så jäkla trötta på kriget och på hans AI bara, nej jag ska lite till. Lite till. Precis. Morgon, det är nu du skickar massa pengar till Böhmen. Massa gift. Ge bort alla sina provinser. Ja. Ja, något får han ju betala för att jag går in och hjälper till på det sättet. Jag tycker jag. Du byter upp alla allianser med elektorerna. Du vet, men var ju länge sedan de var. De har inte varit kejsare än. Är
det samma som kör Ungern som har spelat som de förut? Ja, det är samma. Jag har bara annat namn på Steam. Ja, okej. Bra. Ska Song ha i kriga mot Portugal den här veckan, eller? Nej. Portugal är fredlig. På tal om det, Portugal. Jag hade en deal med förra Portugal-spelaren om kolonisering i Sydafrika. Vi vill bara komma nära dig så att vi kan västernisera. Så att du vet. Fuck them. Vi får ta lite betalt för det. Det låter vettigt. Vi är beredda att betala. I mans liv. Men har vi inga spelare på Semien? Vem? Nu börjar vi tycker jag. Det är Semien som spelar, eller I'm Alive Ray, men jag ska se om han svarar. Nu är det ingen annan som laddar in i alla fall. Alla är ready. Han hade skrivit att han skulle komma in, han på Steam. Ja, men han verkar inte svara nu. Om vi startar nu så kan han då får han komma in i rehosten då. Ja, för annars blir det sen rehost och då blir det bara ännu värre. Ja, han får 12 sekunder till. Ser ut som att alla är redo. Kör vi. Jag är 7 miljoner events. Jag vet inte om det är 7 miljoner, det är kanske bara 2. Nej, jag har inte kommit in än. Behöver en bättre dator. Satan vad events. Skaffa SSD. Nya rummarna. Jag har det. Du brukar aldrig ta så här lång tid. Det kan vara något fel då. Server lost fick jag nu. Server lost. Jag bara skiter där. Låt det ja, samma. Det bara låter det vara. Lägg gömfönstret bakom chatten. Dra bara någon annanstans. Ja, okej. Okay. Nu kommer alla. Okej, okay, vi ser hur det funkar. Yay! Minus i stability. Se om du hittar, får en plus också. Ja. Ja. Plus 200 military power. Det är ju schysst. Eller 100 i diplo power, eller 200 i diplo power, eller både två hälften av. Jäklar vad event. Säg till när vi ska köra. Ska vi röra oss vidare till egna kanaler? Ja, ska vi göra det. Det låter bra. Det här server lost, vad gör man med det? Är det bara att lägga åt sidan eller? Ja, ner i hörnet. Jag skapar en Warszawa. Ja. Frankrike och kompisar hänger runt här som vanligt, antar jag. Alla andra kan sticka. Hur skapar man en kanal? Högerklicka, skapa kanal. Du behöver registrera dig på Mumble-servern först. Aha. Du högerklickar på ditt namn och klickar på register och sen är det klart. Så det är inte så svårt. Ska vi se, är det någon som inte är redo? Har vi någon... Ska vi göra någon form av East Asian-kanal eller? Ja, just det. Gör. Jag kan sätta ihop någonting. Utmärkt. Få in Indienländerna där också, om det går. Ser ut som att de inte har någon egen... Jag går in.
Hallå? Hej. Vilka är det som är här? Härlig är här. Min jättebra general dog, det var väldigt synd. Jag kan säkert fortfarande hjälpa sig på något sätt i kriget. Öre Ungern, hoppa ner i vår kanal. Nu, fort som fan. Fort som fan. Tappa bort från spelet bara till tid, tror jag. Vilka är som, vi kan spela Spanien? Är han inte här? Fan är han? Hallå. Tjena, är det du som spelar Spanien? Jajamän. Jaha. Trevligt. Det lät inte så bittert. Nej, det är lugnt. Nej, jag vet inte. Ja, vi har haft... Nu är det fortfarande bara jag som är den kvar av vår originalallians, men... Frankrike, Castile och Portugal har varit allierade större delen av spelet i alla fall. Tanken var väl att vi skulle typ dela upp nya världen och sånt här, men som du kanske ser på mig så har det inte gått så bra för oss. Mig i alla fall. Så, ja. Ja, jag tror det är möjligt att Portugal kanske kommer attackera tillsammans med Burgundy och HRE. Är inte Portugal här inne? Jo, ja. Jo, men de pratar i andra kanalen om att de skulle snacka med honom om det. Så vi får se. Tycker jag låter som en dum idé, Portugal.